Lite om andra bekämpningsmetoder. Vad kan man mer hitta på förutom det här med sök och plock och avverkning av riskbestånd? Insekticidbehandlat virke. Man kan tänka sig att man lägger upp virke vid bilväg som man behandlar med insekticider, alltså insektsgifter. Och på det sättet så dels så minskar man transportbehovet, för man behöver inte flytta på det här virket ifrån bilväget där det kan ligga kvar utan att vara skogsskyddsfarligt. Man kan också få en effekt av att man fångar ganska mycket baggar till det här virket. Man kan kombinera det med feromonbehandling på det här virket för att liksom locka till sig ännu mer insekter. Men som vi har pratat om tidigare kring det här med insekticider så finns det risk för bifångster. Vi fångar insekter som vi inte är intresserade av. Och det är ett jätteadministrativt arbete att hantera det här med insekticidbehandling vid bilväg idag. Så det är mycket, mycket arbete. Däremot så finns ju fördelen då att vi har, det är inte skogsskyddsfarligt virket. Det kan ligga kvar vid bilväg och vi kan då fokusera på att använda transporterna för den typen av virke som vi behöver fokusera mer på. Man kan också jobba med obehandlat fångstvirke, det vill säga att man placerar ut färskt virke i syfte att locka till sig insekter. När insekterna har angripit virket så plockar man ut ur skogen. Det är ju en ganska effektiv metod, men den är också väldigt resurskrävande, för det bygger på att man vet exakt var man har virket liggande. Man vet exakt att man ska kunna få in det här virket i industrin i tid. Risken med det är att man missar någonstans och då har man ju skapat en jättebra grogrund för nya granbarkborrar. Det finns också risk för att man får en viss smittoeffekt, att det här virket, det räcker inte riktigt till, och när de har fyllt det här virket så angriper de skog i anslutning till det område där vi har fångstvirket liggande. Man kan i vissa lägen, nu är det inte aktuellt i år tror vi, för att nu har vi det virket vi kommer hugga är redan angripet av granbarkborre. Det vanliga är att vi hugger vindfällen i de här lägena och då får vi ganska mycket virke liggande vid bilväg. Och då sker angreppet i vältan, alltså när virket ligger vid bilväg redan. Då kan det här med skumning av välte vara aktuellt. Det vill säga att man plockar bort det översta lagret, översta halvmetern på en liggande virkesvälta. För där har vi huvuddelen av insekterna finns i det övre lagret. Så där plockar vi bort väldigt mycket insekter om vi lyckas att skumma välterna. Men i år så kommer vi lägga, när vi lägger hela vältan idag vid bilväg, så kommer hela vältan vara full av redan av insekter, för det är den typen av virke vi kommer hugga. Så därför är skumning av virkesvälter inget alternativ egentligen i den här typen av svärmning. Och man kan också tänka sig att man förstärker de här virkesvälterna vid bilväg med feromon. Vi har en virkesvälta som ligger nu av färskt virke. Där hänger man på feromon för att locka till sig insekter till den här vältan, och sen kör vi in vältan så fort den är liksom angripen. Det är också en sån här rätt stor risk att vi missar just den här vältan. Den blir liggande kvar vid bilväg och då har vi liksom odlat insekter istället. Och den kräver också, för att vi ska få riktig effekt av detta, så kräver ju att den här vältan ligger någonstans där vi har mycket barkborre i landskapet. Det vill säga att man är ganska nära en tidigare avverkad yta där virket fortfarande ligger kvar och att det är färskt och att det fortfarande är intressant för barkborrarna. Så det kan vara ett alternativ, men vi ser bägge de här alternativen som inte särskilt användbara vid den här typen av svärmning som vi har i år då, när vi nu hugger väldigt mycket skog som redan är angripen fast död och döende, och vi till våren kommer få hugga virke som också är angripet för att färskt då. Ska man sammanfatta detta så finns det lite andra fångstmetoder och bekämpningsmetoder, men de kräver ganska mycket både arbete och timing för att fungera i en större skala. Man kan prova dem i mindre omfattning men under väldigt kontrollerade former. Och att insekticider försöker vi undvika så gott vi kan, för att det är både det är en sista lösning att använda insekticider, eftersom det riskerar att skada andra typer av insekter, och det är ganska administrativt tungt att jobba med insekticider idag.